av. Det gör man inte för att nå Sparin. Nu tycker jag vi är framme, då säger du. Ja, du på vita gäss här ute på Björkfjärden. Men ser man den verkligen där? Ja, där ja. Där har vi ungefär där. I förgrunden som man ser proportionerna här. Det är som sagt, den här formationen ser man inte i små sjöar. Det är häftigt, det är skärgård.